utan att veta lite för mycket om den här bogen så skulle jag tro att Henke var nästan snabbast på förra bogen också när han körde här mot standardgubbarna. Här blir det annorlunda, för här blir det, här var bogen lite mer från sidan och då blir det väldigt viktigt att man alltså vågar släppa efter eller pressa mer då. Så för Henke blir det nästan att han pressar mer. Jag tror Ninja kommer få det svårt här nu faktiskt. Lite viktigt är också att man har nästan surfningsvågor här bakom. Känns liksom som om det rinner på liksom här på något sätt. Man jobbar bra med kroppen liksom. Nästan så man kan få den att plana båten här. Det här är lite... Här är ju slingspivart snabbt på riktigt. Man verkligen kan jobba med båten där och då måste man faktiskt komma bak lite också. Försök att komma lite längre bak i båten, Henke, när du på planingen! Den planar ju nästan båten nu! Bara komma bak då så du kan till ännu fortare. Jag tar det med här sen. Kolla på de andra gubbarna.